sätta det ser man på. Man ser tekniken, pelikan. Kolla tekniken liksom, kolla bara. Pelikanska tekniken. Åh, han gör det! Baby girl, what's your name? Let me talk to you, let me buy you a drink. Tjena Jon här, är tillbaka på Youtube och denna är en liten video här. Och idag så är jag ute och kör fotboll med mina två bästa vänner. Vänta, var vi inte fint? Hey. I'm the only one for her. I am. Vad ska vi köra? Så det vi ska göra är en klassisk crossbar challenge. Från straffpunkten till ribban. Okej, så ett exempel på en crossbar. Drop it. Så ska vi göra. Så vi kör helt enkelt en kaos här. Först jag, sen Fredrik, sen Anton, sen Matte. Den som sätter ribban först är safe. Och den som sätter ribban sist får göra straffet, som ni kommer få se senare i videon. Så då kör vi igång. Glöm inte att kika in. I'm the only one. Om den här mannen får 60k plays, det här är inget samarbete, utan 60k plays, då kommer det en remix från den killen. Från Matte. Exakt. Så innan jag streamar så släpper jag remixen. Ja. Men alltså, sen får ni inte glömma att följa mig på Instagram också. Nej, men lägg av. Round 1. Yes! Nej, var nära, var nära, var nära. Yes. Okay. Det spelar ingen roll hur många gånger. Ja. Var är det nära man kommer? Du kan faila. Nej! Nej, vad fan. Det där var fan nära. Om inte jag träffar nu, då är jag en King Kong. Är du en King Kong om du inte träffar? Ja. Vad är det där? Det var legit nära alltså, det var legit nära. Det är dags för mig, the only one. Ja, nu kör jag. Herregud, nej. Vi stänger av videon. Baby girl, what's your name? Let me talk to you, let me. Okej, till höger eller vänster på ribban? Vänster. Ja, vänster ribban. Ja, mitten. Mitten ribban. Nej, vi stänger av. Och vi når av vänster. Nej, kameran, kameran. Jag tror att tittarna vill ha den där. Alltså, vi kommer, det är väldigt mörkt ute nu, men jag hoppas ni ser. Ja, det var det. Kolla nu, det här sättet. Som en äkta kål. Nej! Jag tänker när det är min tur, när jag säger nu är det min tur, så kastar du bollen och så ramlar ner. Okej. Okay. All right, då är det min tur och... Rakt i ansiktet! Ja, fan, att du inte hade slow-mo! Nej! Vill du ha man eller? Jag är rädd eller? Han kommer sätta det, ser man på. Man ser tekniken, pelikan. Kolla tekniken liksom, ja, kolla bara. Pelikanska tekniken. Åh, han gör det! Åh! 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 Och vi snackar om Supreme. Nej, nej, Instagram, Instagram. Ja, just det. Följ med på Instagram. Om jag når 10 000 följare så kommer jag ha Jag tror att jag förlorade en hjärncell. Ja, det gjorde du. Hur många hjärnceller har man? Det är också miljarder. Men är Fredda? Nu? Only for Kongo. Det är ingen som sätter, för det är ingen som helt. Nej, men nu finns jag på Dats Anton. Jag spelade fotboll för ungefär så här massa år sedan. Och nu är det Renew New. Okej, let's go! Clueless News here again, let's go! We can feel our... What? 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 Anton av alla! Fast, they talk boys, about my one jag ändrat reglerna. Den som satte först på straff... Oh! Då den här killen har helt enkelt blivit lurad. Han blev grundlurad. Nej. Kan jag säga? Han blev winner! The winner! Yeah! Nej, eller så sorry. Sista, det är jag då. Så Anton är nu alltså safe. Det är jag som är Anton. Den här killen är safe. Aj. Ja, Matte kan också bli safe nu. Det kan bli tre personer som blir safe eftersom vi är fyra. Ja. Bra, Matte. Vad fan tror du? Matte, vill du få straffet eller? Nej. Blue news. Clueless news. Alltså, han är, varför säger du så? Han är...
Hallå, gang shit, någonsin. Jag försöker vara lika bra som Instagram. Ja, om, som sagt, om ni inte har följt mig på Instagram. Hey, oh, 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 vad det var? Alltså en liten toucha typ alltså. Nej, det är en puss. Nej. Jag och Fredrik är i toppen. In och följer spinsa. Mellan mig och Matte nu då. Ja. Den som sätter först på, eller den som sätter sist får straffet. Ja. Det är så kan jag mest likt Minecraft ljud. Åh. Oh. Det går ni missa. Åh, oh, vi var ju på. Nej, det där var så nära. Jag lovar att jag kommer sitta här. Vi har en vinnare. Joel, kom fram. Kom fram, Joel. Yes! Yes! Vet du vad straffet är? Ja, vad är straffet? Svinga naken igen. Svinga naken igen? Du bara börjar ta det. Du bara börjar ta det. Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att lämna en stor fet like. Glöm inte heller prenumerera. Check in Only One. Kom på YouTube fotbollsmatchen.